Hejsan, jag sitter här med Tom Lindqvist, en före detta idoldeltagare som nu har släppt sin nya singel Spasmic Heart Attacks. Välkommen hit Tom. Tack så mycket. Tack. Du har aldrig sjungit i Idol, men ändå söker du hit i år igen. Hur kommer det sig? Ja, det är en sångtävling, men jag är ju musiker, va? Och jag tycker att en melodi är en melodi, oavsett hur man framför den. Va? Jag framför mina melodier på gitarr helst. Ja, så kan vi ju absolut se det, tänker jag. Men har du något smakprov som vi hade kunnat få lyssna på här idag? Nej. Nej. Det var ju lite tråkigt, men du är ju Tom Lindqvist är ju trots allt en veteran, så att jag tänker, har du några tips eller någonting som du hade kunnat ge till de andra musikerna där ute i världen? Ja. Bli rik, det tycker jag. Det är skitkul. Ja. Jag tror inte vi är kvar med där. Så att, men tack Tom för att du kom hit och så. Tack ska du ha, du, Margim. Ja, Kevin var namnet här. Aha. Skitsamma. Är vi klara? Jag har en spelning jag måste till. Så att, ja, bra. Tjena. Tjena.